raketer, fake nyheter. Framtiden är jävla trist. Dystopier, hatpartier. Vem vet om grannen är nazist? Rättsstat nedmald, Trump blir omvald. Demokratin är död till sist. Migrationskris tar ut sitt pris. Det blir en systemkollaps. Var man för sig, ingen bryr sig. Sverige har blivit kallt. Våldtäktskultur, män är som djur. Kvinnoförtryck finns överallt. Lär en läxa, batikhäxa, får man väl inte säga i det här jävla landet. Jag försvinner, ingen vinner. Slavar i robotars grepp. Stress, ångest, panik, ångest. Varje barn på antidepp. Jävla flator, fascister på gator. Och dessa vita kräkta män. Barnen svälter, Arktis väntar. Långsamt går vi mot en säker död. Det var bra. Tack. Tack för att ni är här.